Tjena loppa! Idag så är jag tillbaka med en video! I denna video ska jag köra DC Penalty Challenge. Fan heter det på svenska? Snurra runt challenge och skjuta i mål. Och jag ska köra med min lillebror som jag alltid brukar göra. Jag länkar hans kanal i beskrivningen som jag alltid brukar göra. Kommer nog 40 likes som jag alltid brukar göra. Och prenumerera som ni aldrig brukar göra. Jag skojar bara. Men prenumerera och kan vi nå 40 likes blir jag skitglad. Jag blir skitglad, så det kommer en giveaway till allihopa. Nej, jag skojar bara. Ja, men skitsamma. Prenumerera på han så kör vi igång på en gång. Peace. Okej, man ska snurra 10 varv runt den där. Man ska snurra 10 varv runt den där. Alltså snurra runt. Det man, och så ska man skjuta på en gång. Om man har 5 skott var, missar man så missar man. Och så får flest vinner. Så ja, skitsamma, nu kör vi igång. Okej, nu kör jag istället, för om man kör så här i rad så kommer man typ dö. Så jag kör nu. Jag ber om ursäkt om bollen är på olika ställen, men jag har ingen jävla aning vart den är och så. Jag har ett skott mindre. Aj jävlar. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine. You just can't get into it because they would. Jag har inte släktat. Hur många har jag gjort? Jag har ont i huvudet. Kan han ha ett kvar och så 2-1 till mig? Missar han nu så vinner jag. I swear I lived. Det här är open, nu ska jag köra 10 varv och köra en sjuk sak. Kolla på det här. Okej. En igen. Vi kolla på den här videon, de prenumerera, 40 likes och jag vann som vanligt. Prenumerera, 40 likes som vanligt och jag vann ju som vanligt. Prenumerera som vanligt, 40 likes som vanligt och jag vann som vanligt. Jag länkar kanalen i beskrivningen så får du så jävla gött, så hörs vi snart.
Eido.